Bieber Lover 32, this one's for you. Minns man Mega Man när lydde? Jag skulle inte förvänta mig Mega Man. Nej, nej. Maria? Liksom. Ja, vad tror du? Men det första är att vi säger att det är så skrivet i den här. Då kan jag se hur det är för mig.